God kväll, kära tittare. Hemsidans uppdrag granskning i år även sponsrad av utflyttade nästan på bord. Med mig kväll nu har vi tänkt ta er på en liten resa runt i byn och kolla upp alla nyinflyttade. Och hör hur det har gått för dem inför skattjakten. Och med mig nu, här har jag nu Gitten, även kallad Hälsogitten. Säg någonting, Gitten. Hej. Du, hur tror du det kommer att gå ikväll? Har du någon pej på skattjakten? Nej, jag har dålig pej på det, måste jag säga. De här bokstäverna som har varit till dagens lucka då, har du full koll? Ja, en koll. Och det är väl din egen lucka där? Jajamän, jajamän. Du får skärpa till dig lite till nästa år och vara med lite. Ja, absolut. Du, vet du om hur det går till nu på skattjakten? Ja, jag har hört rykten. Att det blir ett himla liv hela natten. Det blir ett himla liv hela natten. Ja, vi får väl tacka då så länge. Ja, tack, tack. Åter iväg mot nya mål. Ja. Ja, inför kvällens rusning till alla nyinflyttade här så har jag hittat, dels har jag hittat en efterträdare som heter Nej, han heter Benjamin Snoken Lövgren och han kommer att ta över det här uppdraget och luska reda på alla nyheter som finns. Men till min förvåning här så dyker på två stycken turister här. Vad kan du hitta? Karin. Och Stefan. Jaha, anknytningar till byn? Alltså jag bor ju här nere i backen. I vanliga fall. Bodde. Jajamän, du bodde. Det är alltså Janes jänta. Ja, jajamän. Jajamän. Titt in i kameran när vi talar. Och vi har stenkoll på skattjakten ikväll. Ni har stenkoll. Vi har följt hemsidan över på nätet. Och har haft inside info om bokstäven i luckorna, i levande luckorna. Så vi är ute på förspan vi nu, jag och Stefan. Jajamän, det låter väldigt bra. Och hur känns det, Stefan, att ha fått komma in i en sån här miljö nu med skattjakter och tomtar och troll och allt möjligt? Jo, det känns fantastiskt och inspirerande på alla det visar. Alltså. Det var roligt att höra. Ett fantastiskt engagemang från deras sida här. Ja, de kämpar på hemsidan, ja. Det gör de. Tur att de är sponsrade av utflyttade nästan på bord. Ja, det ska vi fortsätta med. Jajamän. Ja, vi rusar vidare, eller vad säger du, Snoken? Jo. Mot Garva nya mål. Framåt! Ja, men då får du stå i kalsongerna då. Ja, ja. Jag filmar bara upp den så det är lugnt. Ja, okej. Uppdrag granskning. Jag har än en gång hittat en ny familj. Du minns ju, ikväll är det bara nya. Fräscha. Ja, familjen, vad heter ni? Månsson Abrahamsson. Så ska det låta. Hur går du inför skattjakten? Har ni pejl på alla luckor? Ja, självklart. Vi har ju varit med själv och skapat en så att... Men det är lite kluriga bokstäver så att vi... men till fikat så knäckte vi nog, tror vi. Härligt, det är mina takter. De här yngre generationen då, vad anser du om skattjakten här? Förstår du vad det handlar om? Ja. Det var riktigt det. Och du... Jag begriper inte språket, jag har inte kommit så långt än. Just det, ja. Ja, men huvudsaken är att vi engagerar oss lite grann i alla fall så att vi kom igång. Och jag har fått god hjälp. Absolut. Och du är hemma. Jag är hemma, jag tar den. Tänker vi. Så ska det låta. Nu är det fler som ringer och ska vara med och sponsra på Uppdrag granskning. Åter till studion. Kära tittare, vi har fått ett insidertips om att hon som är ansvarig för hemsidans bokstäver har missat en bokstav. Vi ska ta hon nu på en gång. Jag kommer. Öppna dörren. Sara. Ja. Äntligen får jag tag i det. Du är svår att få tag på. Är det så? Det är bråda tider nu. Det är bråda tider nu. Det har kommit till vår uppskaffenhet att du har slarvat bort en bokstav. Kan det vara så? Jag har slarvat bort en bokstav. Det var så medvetet. Det kommer komma snart.
medvetet och medvetet. Skattebetalarna betalar dyra pengar för hemsidans uppbyggnad och allting. Och så, ja, du slarvar bort en bokstav. Hur tror du det ska gå? Uppdrag granskning. Ja, du tror det är bara att fela på som vanligt. Hur har du tänkt ställa allt det här till rätta? Jag vet att han fixar det här ikväll kanske. Håll ögonen på hemsidan så. Vad tror ni, kära tittare? Ska vi släppa igenom hon? En bokstav är borta. Och som ni minns från lucka 1, uppdrag granskning, var väldigt kritisk till levande luckor. Ja, eller nej. Eller nej, det var han inte. Han var väldigt positiv. Men, låt se om du ska få någon ordning på det här då. Ja. Lycka till. Tack. Vi kommer att granska dina räkenskaper sen, bara så du vet. Okej, okay. Ja. Nej, men jag ska sköta mig hädan efter. Tack, det var bra då. Ja, kära tittare, så här kan det gå om man inte håller ordning på räkenskaperna och stäverna i denna skattjakt. Kvällen är ännu ung. Håll koll på hemsidan. Håll koll. Eller vad säger du, snoken? Ja. Vi går raskt vidare till nästa uppdrag. Full fart framåt! God kväll, kära tittare. Än en gång har jag hamnat hos en ny familj. Vi är ju belovade här vid att det flyttar in folk hela tiden. Men det är väl för att det flyttar ut då hela tiden. Ja, nu ska vi höra om de här har koll på läget på hemsidans aktiviteter. Här har vi en ung kvinna här. Vad heter du då, min lille vän? Emilia Wellström. Daniel Jonsson. Hör du, det var klart och riktigt smart. Titt in i kameran när jag talar med. Du, har du följt med på hemsidan nu så du har full koll på skattjakten i natt? Jo, någorlunda. Alltså, jag har inte varit ute och tittat på luckor. Nej, just det. Vad tror du de säger då, de som har gjort luckan och du har inte ens fara att kolla på dem? Nej, men alltså, jag arbetar ju. Hel nätten och hel dagar. Du jobbar dagarna? Ja. Där hör ni. Vilken tur du var ledig nu då. Ja, precis. Jag har ju arbetat idag. Jajamän. Och du har full koll på... Jaha, lite grann. Ja, just det. Ja. Som ni vet nu så kommer ju släppas fler ledtrådar fram emot midnatt på hemsidan. Och det är då den verkliga jakten börjar. Men ni kanske är helt ny vid det här. Ja, precis. Ni har aldrig varit tidigare följt mig. Nej. Aldrig hört talas om det här. Jo, talas om det. Jajamän. Ja, man kan inte förvänta sig allting av nyinflyttare. Man måste ju få någon tid att lära sig också. Vi drar raskt vidare till andra familjer. Jag vet då, två stycken till. Åter till studion. Än en gång har jag hittat en ny familj som har flyttat hit till byn. Otroligt men sant. Nobel Prize, det är vad jag ska ha. Tacka för det. Min fråga går nu vidare till... Ja, vad heter ni förresten? Ja, Lars-Erik Pettersson. Monica. Hör du? Och det här är Melon. En hund. Jajamän. Ja. Min egentliga anledning till denna visit är ju för att kolla om ni har full koll på skattjakten som nu går för fullt i adventskalendern. Nej. Nej, det var ju precis vad tittarna ville höra. Här har de lagt ner tid och energi och så har du inte ens orkat hit. Vad säger de om det? Jo, men jag har ju tittat på datorn. Och jag tyckte det var jätteintressant att se på slutet. Vad det var i den där, eller vad det betydde, eller vad man skulle göra, eller... Jag har ju inte fattat det där riktigt. Ja, jag kan ju nu säga nu när det är sån här... Jag är lite trög, säger jag. Ja, jag har ju varit levande luckor och i luckorna är det bokstäver. Och så ska man ju då bege sig till luckan, öppna och ta reda på bokstäven. Och tenta med sig den och han bildar ett ord som ger en försprång till kvällens skattjakt. Så nu kommer ni och ligger lite efter. Ja, antagligen. Antagligen gör ni det. Och det var ju synd, för jag hade nästan hoppats på att någon nyinflyttad skulle ta skatten. Men får man inget liksom, privilegium för att man flyttar hit, att man får dem levererad hem i brevlådan eller... Du menar du ska fuska till lite? Ja. Nej,
så långt har vi inte gått. Men han är hård. Vi kan inte... Det är klart att vi får tänka på saken. Vi får tänka på saken. På nya inflyttade som kommer. Ja, precis. De som kommer efter nio. Ja. Men om vi säger så här, kan ni lova att ni håller koll ikväll? För ikväll händer mycket på hemsidan. Okej. Okay. Ja, men det ska vi göra. Ja, vi ska hålla koll. Absolut. Istället för Blocket och Facebook. Då tar vi hemsidan istället. Ja, mot sista nyinflyttaren. Och då gäller att man tränar upp språket. Välkommen kära tittare. Som sagt var, i kväll var det alla nyinflyttade. Och i fjol, då fick vi tag i en engelsman. Men nu tror jag vi har ett läge där, för nu har vi fått tag i Tom från Gotland. Hej! Tom, vad tror du om kvällens skattjakt? Ja, det är nog lite svårt för mig. Men jag är inte insatt i det och inte riktigt informerad om det där. Så det är någonting helt nytt för mig, tror jag. Jag förstår det. Det tillhör egentligen oss bybor att upplysa alla nya om allting. Så att tyvärr kan jag ju inte trätt på det så mycket idag. Det var ju synd. Ja, men det... Ja, vi får väl se. Du, Gotland och sen när du kommer här, hittar, är det någon skillnad egentligen? Nej. Det är lite bättre väder här. Lite mer lugnare och lite kallare. På Gotland det blåser. Mår du? Det har man ju sett på tecknade serier. Det blåser ju något grym. Finns ju inte ett träd kvar. Det är ju bara frågan om vindkraftverk där. Vad mer kan jag fråga gotlänningen om? Du, funderar du på att bli kvar här? Vi får väl se. Det känns ju bra, tycker jag. Jajamän. Jajamän, det låter intressant. Är jag den enda inflyttade eller? Nej. Jag tror, om du håller koll på hemsidan kväll skulle du få se. Jag har säkert sex familjer som har flyttat hit. Så att du inte är enden, men du är sisten på lina. Okej. Ja, vad mer kan vi fråga dig om lite gotländska traditioner? Har ni någon jultomte? Jajamän. Men han är väl grå han förstås? Nej, han ser ut som han gör här. Det var roligt att höra. Och skägg och stor mage. Ja, kära tittare, då är vi lugn. Det är samma tomte på Gotland som i nästan sjön. Då kan vi lugnt luta oss tillbaks och invänta resten av ledtrådarna ikväll. Tack för ikväll, Tom! Tack själv! Då åker vi till studion.